Hallå, hallå allihopa. Får vi be lite om ursäkt över att det inte har kommit upp några nya videos här på sista tiden. Men jag har haft lite mycket här i mitt garage. Jag håller på att göra ordning där inför vintern och hösten och allt vad det innebär. Tänkte jag skulle fixa ordning det lite. Fräscha till det så det blir lite mysigt och trevligt att sitta här och hålla på i vinter och mäcka. Jag håller på och sätter igen ett hål här i taket. De har efter någon gammal vattenskada eller någonting de har lagat och så har de inte återställt det helt, så tänkte jag gör väl det. Så blir det lite färg och grejer här inne sen, så blir det ett trevligt ställe att hålla till och skruva på. Så att jag tror inte att jag har legat på latsidan här, för det har jag inte. Jag ska lägga in en bild hur det såg ut innan här i garaget. Jag höll på i 3 dagar och körde grejer till återvinningscentralen. Så att... Ja, nej men... jag lägger väl upp någon video här lite framöver. Under pågående renovering om man säger. Så ses vi sen. Ha det bra. Hej hej så länge.